Vi är på Öland, gott folk! Välkomna till en ny video. Det är Hela Sverige grillar, episod 3. Vi har tagit oss, som sagt, till Borgholm, Öland. Vi är på en ö. Det är inte Gotland. Jag förväxlar de här två väldigt mycket med varandra. Gotland och Öland, de är bredvid varandra, men det är ganska långt ifrån. Hur som helst, episod 3 av Hela Sverige grillar. Jag är extremt taggad på det här. I de tidigare två episoderna, Borås och Västerås, har ju folk levererat jäkligt bra. Så jag är taggad att se vad Öland går för. Jag hoppas ni är taggade. Jag är extremt taggad. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Vi har ju ett mål, det är nog 500 000 prenumeranter i år. Jag vet, det låter omöjligt, det kanske är också. Men vet du vad, skitsamma, vi kör bara. Så prenumerera inte, gör jättegärna det. Lämna jättegärna en like på den här videon om du gillar det. Annars behöver du inte göra det. Och sen får ni jättegärna kommentera vilken stad jag borde dra till i nästa avsnitt. För jag kör ju inte län längre, utan jag kör städer. Så borde jag dra till Karlstad eller... jag är uppåt med det. Vet du vad? Det får bli lite undantag idag. Öland är då inte en stad, men idag får det faktiskt bli ett litet undantag. Vi vill låtsas som att det är en stad i det avsnittet. Hur som helst, kommentera jättegärna vilken stad eller kanske by eller samhälle jag borde dra till i nästa episod. Nog snackar om det, gott folk. Nu sätter vi igång. Välkomna hit, let's go! Kommit hem till Simon och han är först ut här. Jäkligt taggad på det här. Det går rykten om vilt kött. Senast jag käkade vilt kött, det var ett tag sedan och det är ju lite speciell smak. Jag gillar det, men vi får se. Häng med. Tjena! Hallå där! Tjena, tjena! Är det bra? Det är bra själv. Jo då, för fan, det är fint. Och åkt ända från Stockholm för att komma hit. Ja, ja, guldhatten. Ja, ja. Det har varit en till handskakning. Ja, men det är bra, det är bra, det är bra. Jag klappar in. Yes, välkommen in. Tjena, tjena. Jag heter Simon. Jag bor på Öland, 18 år. Idag har jag tänkt bjuda Svampe på en hemmagjord potatisgratäng, hemmagjord tzatziki, en hemmagjord sallad och lite vilt. Fan Svampe, du som gymmar mycket, du kan hänga med ner här och kolla lite på hemmagymmet. Hemmagym, det är fan grejer alltså. Nu är det inte jättestärt här nere, men... Jäklar! Här kan man göra gains alltså. Ja, här har du både högtalare, tv, lite allt möjligt. Bänkpress, ja. Det här är... Jäklar alltså. Men hur blir det om man droppar vikten här? Man får lite försiktig ja, med. Ja, man får lägga ner lite lugnt. Jag menar alltså dart och allt möjligt här. Fan, vilket... Det här är ju riktig typ man cave slash gym och bara nice ja. Place. Är det mycket... Är det inte mycket häng här från mig. Nej, är det ja. Så? Men boxning, man är lite förbannad. Man ja, torskar då, ett CSG ja, då går ner och bara... Så... Simon verkar vara en riktigt skön karaktär. Jag precis spelar innebandy, står där med en guldhatt, visar mig något gym. Jag vet inte om jag ska stå där och bicepcurla sen och jag vet inte vad. Men jag tror han har det här. Det går ju rykten om vildsvin. Det är det jag har hört. Vilt kött. Och vilt kött kan ju alltid vara lite utmanande. För det smakar lite annorlunda än vad man är van vid kanske. Men jag är taggad. Det ska bli nice. Ja, och då har vi då köket här. Jag hade tänkt att göra sallad här inne. En potatisgratäng som är hemmagjord som vi gjorde förklart igår. Sen blir det då en tzatziki som också är hemmagjord. Åh jäklar. Så... Det är mycket hemmagjort idag. Ja. Ja, ja det är mesta. Bra. Men okej, okay. Det här är ju, det ska ju grillas idag. Yes. Jag ser ingen grill här. Är det här ute eller? Ja, det är bara att hänga mig ut här. Ja, ja, ja. Ja, det är då här jag tänkte göra magi då. På den här hemmabyggda grillen. Alltså här, när vi kom in här. Jag såg lite av det här. Ja. Jag tänkte bara, är det grillen kommer köra på? Det är det stället alltså. Ja. Det här är nog den fetaste grillen jag någonsin har sett. Ja, det är hemmabyggd. Farsan löst. Det är helt otroligt. Ja. Redskapen hänger här. Ja. Alltså nej, det här är ju, fan vad nice. Och sen när man är klar kanske typ, här kan man lägga upp lite grejer. Och lite tallrikar uppe kan man lägga upp det där. Grillar du mycket här? Ja, det brukar mest vara farsan som gör det, men idag är det jag så får se om jag lever upp till hans. Vi, är det här vad du jobbar med idag? Yes, box. Ja. Vad är det för kemetyl här då? Är det Biltema eller? Ja, det kan nog faktiskt vara det. Det är ju bra skit för fan. Ja. Om du nu är Biltema, det vet jag inte. Vet du vad? Så fort det är, alltså jag gillar ju tändvätska. Ja. Då får man ju några flammor och grejer. Jag har ju fått lite skit av det här. Du behöver inte använda tändvätska. Det är barnsligt och så här, men det behövs liksom. Ja. Riktigt bra skit alltså. Får på lite mer innan vi tänder på sånt. Ja, men okej. Okay. Det går rykte om vilt idag. Jo. Ja, jag är ju så jävla taggad. Du är ju först ut, guldhatt och precis vunnit innebandyn. Schysst grill. Solen skiner, det här kan inte bli dåligt alltså. Nej, det här kommer bli top notch. Jag går iväg och gömmer mig lite så önskar dig lycka till. Kör hårt. Syns vi något.
Det ska bli jävligt intressant och trevligt att ha Samuel här över idag. Och man blir ju väldigt glad när jag ser att Sampe blir så glad när jag ser grillen. Att den är hemmabyggd och då blir man glad i själen faktiskt. Ja, då tänkte jag att vi kan starta med att starta grillen. Men först ska vi ha på lite mer tändvätska här. Måste jag ha mycket nu så att det verkligen blir en fin glödbädd. Så. Då har vi tänt upp grillen här och nu känns det att få en bra fin glödbädd innan vi lägger på köttet. Så nu kan vi gå in och börja med potatisgratäng och andra. Det här är prepparen går, en hemmagjord potatisgratäng med potatis, lite margarin, mjölk, lite grädde, purjolök och lite vitlök i. Som jag sedan har tänkt på lite gratängost på innan vi sätter in den. Sen till salladen tänkte jag lite minimtomater, lite romansallad och lite fetost. Tänker vi på lite ost här så det blir lite mer extra krämigt. Sådär. Tror vi ska låta ugnen vara på lite tag så det blir lite extra varmt innan vi sätter in den så det inte tar för lång tid. När man kollar på tallriken så vill jag helst att det mesta ska vara hemlagat så man inte åker och köper en potatisgratäng och köper en tzatziki. Det blir inte samma känsla i maten då. Det är faktiskt första gången jag gör potatisgratängen själv men det är inte så svårt. Men då kan vi börja hacka upp sallad. Och den här salladen har jag tänkt att hacka upp i några strimlor som blandar ihop din skål. Jag vet, han äter inte jättemycket kaninmat som man kallar det, men det är mest för lite för ögat skull med. Det är lite snyggare med en liten sallad än om det bara skulle vara potatisgratäng, tzatziki och lite kött. Så vi kan ju ta och hacka upp i några strimlor här. Det är minitomater, svenska. Tyvärr inte hemodlade. Då kan vi börja med att ta bort skalken, den är inte så jättefin att ha med liksom. Sen tar vi och börjar dela dem i halvor. Tyvärr är det inte jag som brukar laga mat i hushållet, men när jag väl är hemma själv, då blir det att man kanske gör någon lätt pasta med köttbullar eller spaghetti och kött för sås. Men oftast är det far min som gör maten hemma. Gubbarna i laget tycker att det är kung nu som är med här, men jag vet inte. Sa ju själv att jag kommer skämma ihjäl mig sen när jag kollar på det här, men jag vet inte fan. Kommer nog gå bra där hoppas jag. Så kan vi börja blanda runt lite här. Jag satt hemma hos en polare och kollade Champions League. Då såg vi att han hade lagt ut de formulär och då tänkte jag, är det lika bra man söker? Det var en kul grej. Och sen skrev han Sampe häromdagen att fan om jag skulle vilja vara med och grilla lite i helgen. Nu ska vi ha lite fetaost och den tänker jag inte skära så för jag tycker det är lite finare om man har delat upp det så här i småbitar själv med händerna. Så att det inte blir exakt fyrkant. Så där, då tror jag att salladen är färdig där och kan ställa in i kylen. Vi ska ställa in den här nu i en 25-30 minuter ungefär. Så. Ja, det börjar ta sig nu. Kanske ska vänta ett litet tag till. Den börjar bli fin glöbben. Sen har vi någon termometer för att se så att det inte är rått inuti. Men jag tror ungefär vad jag ska ta det på. Runt 60 grader ungefär, 56 kanske. För då går det upp lite sen när man lägger tillbaka det med. Och då blir det lite medium rare typ. Kan jag då börja köta på lite här. Den här har jag faktiskt lite paprikapulver. En slags sås som man häller i. Och sen lite mycket kryddor, salt, peppar tror jag det. Lite vitlökspulver med kanske. Det är min pappa som har gjort det och han brukar göra det jävligt bra i alla fall så hoppas jag gjort lika bra den här gången. Inte jättebra ljud om man ska vara sån. Där har vi då vildsvinsfilé. Sen kan vi ta på och lägga på en rygg här med kanske. Pappa lagar väldigt ofta vilt hemma i olika grytor som är långkok och sen nu på sommaren blir det ofta mycket grillen här då. Och mycket pommes och goda saker. Så det är ofta vi grillar på sommaren. Väldigt mycket. Det luktar lite gott här, tror jag. Ska vi se här. Ja jäklar du! Nu luktar det king. Ja, alltså. Nu har vi lagt på de fina grejerna. Här har vi då två vildsvinsfilé och en liten vildsvinsrygg i mitten där. Ja, men det är farsan som har skjutit där då? Ja, exakt. Alltså du, den här doften, alltså, jag önskar man kunde, ni kunde förtjäna det. Det är så otroligt nice alltså. Oh, fy fan. Ja, jag hoppas att det blir bra. Ja, men det tror jag. Men, och sen, vad sa du med? Potatisgratäng då, ja. Man gjorde där? Ja. Ja. Hur länge ska de här ligga på nu? Det blir nog ungefär en 20 minuter ungefär. Ja, det är så pass? Ja, jag tror det. Men hur är värmen? Jag tänker liksom så här, och tempen, vad vill du ha för temp i köttet? Jag vill ungefär ha runt 56, lite 60 kanske, då blir det medium rare ungefär på köttet. Ja, ja. Vildsvin ska man inte helst ha jätte, alltså, rött, tycker jag och pappa. Nej, men där jag är med det där faktiskt. Mm. Nej, det här kan ju inte bli dåligt alltså. Den här, tillsammans med den här kemetyllukten, alltså jag vill ju nästan bara dricka den här även. Nej, det går jag. Jag använder mig en väldigt bra tempo och den här grillen gör alltid jobbet. Kommer upp en fina låga och fin glödbädd. Alltid. Alltså jag har hittat något jäkligt häftigt här. Alltså ser ni på det här? Det är helt jäkla sjukt. Det är en truck för fan. En Volvo-truck. Jävla cool alltså. Dragkrok, hela köret. Förmodligen en baslåda ser jag med sig också. Fan det är... Ja, det är schysst bygga alltså. Jäklar. Vilken fråga man ska ha för den här eller? Fan vilket jävla paradis ändå alltså. Fotbollsplan. Värsta grillen. Jag ser en pool där framför mig. Fan, det är otroligt alltså. Ja, Holland, är det där man ska köpa ett sommarhus kanske? Ha.
Fan, jag har luskat lite och det verkar som att jag ska hem till hans polare sen. En grabb som heter Hugo. Och jag vet inte hur bra de känner varandra, men jag tror... Ja, alltså, båda bor på Öland, jag tror de är lika gamla. Så det är inte omöjligt att de går i samma skola eller någonting. Jag ska ta ett snack med dem. Det är en Hugo idag och det är en Hugo morgon. Jag ska fråga dem det nu. Hugo Rydeberg. Exakt, det är han jag ska till sen. Han går i min klass. Ja, är det någon som... Är han bättre än det, tror du? Det som han skulle göra lite fina grejer med oxfilé och grejer sånt här, men jag tror att han kan ta vatten i huvudet. Ja, alltså så här. En oxfilé är ju... Det är klart det kan vara jäkligt bra, ja, men... Det är lätt att fucka upp. Ja, lätt att fucka upp. Och när du väl har lärt dig lite om kött så inser man ju att oxfilé är inte det bästa. Nej. Det trodde man ju när man var lite yngre, tyckte jag. Mm. Att oxfilé var riktigt nice. Men ja, alltså det här kan ju vara betydligt mycket bättre. Ja. Eller typ, tänk en hängmörd entrecô. Ja. Jag menar, det kanske bara jag tycker det. Men vad tror du rent spontant? Är du bättre än honom? Ja, det skulle jag nog vilja säga. Ja, bra. Det där gillar jag. Det där gillar jag. Snyggt. Nu har jag hört då att ni ska till Hugo efter nu. Det bästa är att jag slår honom nu. Så det är min förhoppning att jag är bättre än han. Kan man gå och skryta lite om det sista veckan i skolan nu innan vi tar student. Jag tror att jag har valt att köra lite enklare men ändå väldigt gott på min tallrik än jag vet vad Hugo kommer göra. Och jag tror att Hugo tar lite vatten över huvudet och kan misslyckas med ganska många grejer. Får ta och skära av mig lite bit och se som är klara bara. Skära lite i mitten, kan vi ta och kolla lite. Ja då, den blir klar. Så då, den här också, filén klar. Det luktar ju så jävla gott nu alltså. Det är, ja, jag vet inte, kaggen skriker, den är hungrig. Jag är ju alltid hungrig, men nu är det extra mycket. Speciellt om man känner de här dofterna som bara... Jag vet inte, jag tror det blir bra. Nej, det måste bli bra. Det är, om lukten, om det smakar så som det luktar, då kommer jag bli nöjd. Punkt. Så där, då kan vi ta och gå in. Dags och kolla till gratängen. Det är nog ett tag kvar på den. Där kan vi låta ligga så här. Kom, häng mig in. Så kan vi ställa det där. Kan vi kolla till här lite. Ja då. Men vi kan ju ta och lägga upp lite sallad här åt han. Jag tycker med att det är ganska mycket, eller en ganska stor del av med ögat. Det är därför jag har valt att ta med salladen. Och den gör ju att det blir lite finare på tallriken än om det inte skulle varit någon sallad. Sen har vi då gjort en hemmagjord tzatziki på grekisk yoghurt, gurka, lite vitlök och oregano och salt. En bra tzatziki för mig tycker jag är när det smakar lite extra vitlök. I den här tror jag faktiskt vi har 3 stycken vitlöksklyftor. Vi tycker det är väldigt gott när det smakar lite vitlök dagen efter också. Ja, det ser bra ut. Kan vi låta den svala lite så kan vi ta och skära upp köttet. Det här är ju då vildsvinsfilé. Och sen har vi också en vildsvinsrygg. Jag tycker att filén är lite mer saftigare än vad ryggen är. Men då kan vi ta och börja lägga upp lite potatisgratäng här. Jag kanske tycker att den är lite lös. Sen då kan vi ta och lägga upp lite filéer. Det är jävligt gott så vi tar lite extra av det. Sådär. Jag tycker att upplägget på tallriken är väldigt bra. Och det ska bli väldigt kul att se vad Samuel tycker om den nu. Ja, men tjena, här sitter han ju på altanen. Ja. Okej. Där har du lite Pepsi Max. Aj, och här har du potatisgratäng, vildsvin, hemmagjord tzatziki och en hemmagjord sallad. My guy. All right. Nej, men alltså, det är väl bara att börja presentera kalaset här då. Ja, det är då en hemmagjord potatisgratäng. Alltså, det var länge sedan jag käkade potatisgratäng. För min kagge kan bli lite crazy av det. Men, fy fan vad gott det var. Shit, okej. Okay. En schysst sallad bara för att få mer gröna. Ja, lite fint för ögat och man äter en under med ögat också. Så är det ju. Då blir veganerna glada och gillar om oss. Skitbra. Kör vi köttet här då? Ja. Hur har du... Ja, det var någon liten krydda där. Det var... Tyvärr inte jag som gjort själva, vad heter det? Marinaden själv. Det är ju då min pappa. Mm. Riktigt bra. Nej, men alltså riktigt bra. Det var skön konsistens. Det finns ju en risk för att det kan bli lite torrt. Ja, lite hårt. Det tycker jag absolut inte det var. Och jag tror med den här gratängen, tzatzikin. Är det också något hemmagjort eller? Ja. Det här är en sommarmåltid. Det är ju det. Man grillar, det är sommar. Uff, det här, jag gillar den här tallriken. Och det här med vilda köttet, ja, det är måltid som verkligen går hem. Men vad känner du själv? Är du nöjd med hur köttet blev? Hade du kunnat gjort någonting bättre? Eller? Nej, jag är ganska nöjd att jag fick ändå ganska saftigt och inte för rött. Och det blev ganska, alltså inte så torrt. Nej, men det är det. Nej, men jag är nöjd med allting faktiskt. Om farsan skjuter då handlar ju ha en hel del kött hemma, kan jag tänka mig, i frysen och sådär. Det ligger en del i frysboxarna. Jäkta nice, det är en lyx att bara kunna klampa ut där. Bara gå ut där och ta en sån och grilla en fin lördag. Men hur, ett vildsvin, hur mycket KG kött får vi som man kan laga mat av det? Kan det vara en 70 kilo om man har tur att det är en stor galt man skjuter dem, som... Då är det väl 70 kilo mat man går ut 50. Ja, det är ju stört. Det är stört.
Jag har ju snackat med Joppe om att förmodligen köpa en kossa. Ja. För det, du kan ju få en kossa för schysst pris om du har tur. Ja. Och det är ju mat för... Ja, men det är ju, ja, jag vet inte hur mycket det blir för mig då, men några månader framöver i alla fall. Ja, exakt. Halvår kanske. Ja, hela sommaren i alla fall. Ja, det är ju jäkligt nice. Får man välja, ja, men idag är jag sugen på lite nacke. Ja. Och du, det var en rejäl portion jag fick. Ja. Och jag tackar och bockar, det var skitgott. Så bra, bra jäkla jobbat. Jag yes. tänker att jag är så jäkla hungrig så jag sätter mig här och njuter det genom måltiden. Så tar vi lite snack sen. Absolut. Ja, men jäkligt bra. Jättebra. Alltså salladen var fan jävligt bra. Lite sjukt att säga för mig, men det är höjde fan det. Kommer lite vildsvin här, känner jag. Efter feedbacken här så känns det som att jag ligger bra till i tävlingen. Men det är bara jag som har kört antar jag. Så det är klart att just nu ligger etta, det ska jag hålla taktpinnen. Det var bra. Det här var sjukt bra. Jag märkte det nu i slutet där när vi kanske stängde av kameran. Men blanda fetaosten tillsammans med köttet, potatiskatängen och tzatzikin. Smakerna som bildades då, det var en otroligt fin smakkombination. Alltså en explosion nästan i munnen. Och det kanske låter konstigt att säga det, för det var ju liksom inte något överdrivet som man aldrig hört om tidigare. Wow, han hade det här på tallriken. Men nej, det var liksom, vad ska man säga, ganska simpelt men jäkligt schysst, bra gjort. Bra, schyssta grejer. Alltså det här är, ja men svinbra. Jag vet inte vad jag ska säga, det är kanske inte Michelin, men det är bara liksom... Skulle jag liksom bli hembjuden av en polare på det här, en grillkväll. Alltså jag skulle bli riktigt nöjd. Så Simon gjorde verkligen bra ifrån sig. Riktigt schysst mat, alltså jag måste verkligen säga det. Det var, när vi stängde av kameran, jag sa det precis förut också. Då var det liksom, när man blandade exakt allt som var på tallriken och allt kom in i munnen. Ja. Riktigt bra. Ja, det är en bra blandning av allting. Exakt så. Det går rykten om att det gömmer sig lite bilar i garaget. Ja men vi har två fina Volvos faktiskt. Så vi kan komma och ta en kik på dem. Alltså kolla där, hur organiserat allt är. Ja fan, vad här, sjukt. Här har han koll farsen. Oh, jäklar, men vad är det vi ser här då framför oss? Det är då en Volvo 850 T-gul. En herrgårdsvagn i det här och en sedan där inne då. Är det något trim på den här rackan eller vad är det som ja, det gör den så speciell? Jag kan ju inte supermycket om just sådana här bilar. Den här går ju lite snabbare än vad alla andra bilar gör. Åh oh, jävlar du, bra med baklänges för fan. Vad snackar vi för betrycken här då? Ja, det är väl en 300 hästkrafter tror jag va? 600 eller något. Det var dubbelt för mycket 600 fel. 600 HK i den rackaren. Här kan vi steka ägg som du gjorde någon gång, men det gick inte fel. Ja, just det. Det var länge sedan gjorde det. Och vad har vi bredvid där? Är det något liknande eller? Ja, men den har han inte gjort lika mycket med Nej. I motorn, men klart det är en lika fin bil. Sen har jag lagt in en del stereo i det här med så... De som kommer kolla på den här videon nu, som kan mycket om bilar och speciellt Volvos. Ja. Det är lite wow ändå. Ja, det här tycker jag är lite wow faktiskt. Ja. Och här bak har vi då en bas med ett litet slutsteg på det. Okej. Okay. Det är skön, det blir skön vibration i det. Skön vibration, ja. Men den lär ju ha en rätt schysst melodi alltså härifrån också. Ja, den låter ganska fin med. Ja. Det var jättekul att ha Samuel över här idag på hem hos mig. Bjuder han på min fina tallrik och nu hoppas jag verkligen att det går bra för mig att slå Hugo. Ja, hörni. Då känner jag att vi börjar avrunda besöket här. Helt ärligt, otroligt nice. Bra, jag vet, skönt käk, bra häng, bilar, allt möjligt. Så det får bara tacka som fan alltså. Tack som fan för att du kom. Ja, men riktigt kul alltså. Och nu, du är först ut här. Oh. Jag har ju en liten till gift om du nu skulle vara bäst här. Men jag är tre till att rulla hem till. Ja, det är det. Men just nu så är det ledning. Så lite bar och så lite nocco här. Lite Melba, lite nya baren där. Ja, och jag tänker du ska ju spela en till match ikväll. Ja, det är väl som att ta ändå innan matchen går. Ja, ta nocco för lite energi. Ta lite bars för protein. Ja, prestera bäst. Exakt. Det är hattrick ikväll. Ja, verkligen. Så hoppas jag att du vinner ikväll. Jättebra. Då blir det semifinal, eller? Ja, imorgon. Oh, jävlar, grymt. Kanske kommer och kollar. Ja, ja. Tycker jag. All right, vi ses. Det vi hörs. Tack så mycket. Nu ska jag till en kille som heter Hugo. Och här ryktas det även om... Ja, men bra kött, bra varor och att han ska vara en jävel vid grillen. Och han och Simon råkar gå i samma klass så som jag fattar rätt. Så det blir lite en klassduell skulle man kunna säga. Så det blir intressant. Häng med! Nu fram hos Hugo här, det är då Simons polare. De verkar gå i samma klass och Simon sa ju att Hugo kommer inte vara bättre än honom. Så det ska bli jäkligt intressant att se hur det kommer smaka här. Så häng med! Hallå, hallå, hallå! Tjena, tjena! Ett jäkla gäng här alltså. Fan vad de bara sitter och glassar. Är det bra? Ja, det är bra. Välkommen. Tackar, tackar. Tack. Ja, jäklar, pool, solen skiner. Det kan inte bli bättre. Grillen här, ja nej, nej för fan. Jag var ju precis hos din polare Simon.
Jag är med min klasskompis. Ja, klasskompis. Och han sa en grej, att det förmodligen inte kommer bli bättre här. Inte så. Nej, nej. Men då, jag tvingar han att säga det, för det skulle bli lite så här. Ja. Han behöver ha lite självförtroende. Ja, men han har ganska bra självförtroende. Ja, du, jag vill typ inte veta så mycket mer. Eller jo, ge mig en liten hint. Ja, du kan få. Köttet är en kalvtripp som vi har, det är så viddad. Så det är att den har tillagats under längre tid, jag tror det är nästa. Mellan 15 till 20 timmar i en vakuumpåse. Oh, det är väldigt mört så det blir att falla sönder. Det, jag tror inte jag har käkat det där innan. Det är hemmagjord glaze med lite honung från Runsbäck här uppe. Okej. Okay. Så det blir lite närodlat också. Ja, det där gillar jag. Du, jag får önska dig stort lycka till. Sätter jag mig och tar en bira med grabbarna. Gör så. Tjena, tjena. Jag heter Hugo. Jag är 19 år gammal och bor här på Öland. Jag går sista året på gymnasiet och idag ska jag bjuda Sampe på käk. Jag ska då fjäska lite Sampe, så jag ska göra en drink. Och jag tror att det kan gå hem. Fjäska är nog bra. Tror det kan bli en fördel. Jag valde den här drinken för att jag gillar den väldigt mycket själv. Och på fritiden så älskar jag åka skidor. Och vi är mycket i Alperna med min familj. Och man dricker den här väldigt mycket. Den heter Hugo Spritz. Och jag heter ju också Hugo, så det passar. Hoppa. Så då börjar vi med lite is i botten. Då har vi hällt upp mynta i alla glas. Och vi ska i med den hemmagjorda flädersaften som är från Öland också. Plockade med farmor förra året. Ja, mamma stått och gjort med citron och lite socker och annat gott. Så ska vi med lite fruktsoda. Jag tror det här blir riktigt gott. Så där, då har vi kört i med fruktsoda och drack för bubblet. Vilket bubbel som helst, det man gillar. Ändå ett bra första intryck här, om man ska vara helt ärlig. Grabbarna är här, hon verkar pimpla lite bärs och pool, schysst och sådär. Men det är här för det är köket och jag tror han ska lösa det här. Det går ju rykten om, återigen här med, bra kött. Och bra kött är ju en nyckel till väldigt mycket. Och i det här fallet, en bra rätt, hoppningsvis. Jag håller tummarna. Då har vi gjort fördrinken då. Jaha, ja. Så det är lite flädersaft. Som är hemmagjord, sen lite fruktsoda, is och lite mynta som vi plockar där borta. Och lite prosecco på det. Jag tror det blir riktigt gott. Men är du någon bartender också eller vad? Nej, jag gillar bara att göra drinkar. Dricka lite. Ja, drinkar och dricka. Har du sett drinkvideos som har gjort? Ja, de ser jättelovande ut faktiskt. Ja. Ja, ja. Jag förstår faktiskt inte, måste jag ha någon liten aning om liksom, hur det ska smaka. Nej, det har jag fan inte alltså. Det är... Ja, han sitter här bredvid mig. Ja, det... Du måste ju sett när han har gjort drinkar, liksom, vilken metod han använder. Liksom. Ofta så är ju promillen ganska hög, så jag tänker inte så jävla mycket. Jag är bara törstig och vill ha dricka. Men skål och tack. Skål, skål. Den var jävla trevlig den här. Ja, den är fruktig och god. Men det kan inte vara mycket alkohol den här. Ja, alltså det är väl hälften fruktsoda och hälften prosecco ungefär. Fy fan, Kasper. Får ju värva in den här jäveln. Jävlar! Du behöver inte grilla någonting, Kingen. Skit i det. Det är bra. Det är stora drinkduellen här på Öland. Ja. Jag är lite nervös för att laga mat för Sampe. Jag vet att han har käkat mycket käk. Han gillar ju kött såklart. Det ska bli spännande, men jag hoppas att han blir höjd. Allt ska gå hem och timingen perfekt och smaken ska sitta där den ska. Så det blir nog bra. Jag brukar köra mycket kol. Jag tycker det är bättre än briketter. Det blir bättre glöd och snabbare glöd. Och speciellt idag när vi ska göra det köttet vi har som inte behöver på så länge så kommer det passa perfekt. Har vi lite tändväska här. Jag köpte en ekologisk tändväska och jag kan säga att köp inte den. För den brann absolut inte överhuvudtaget. Men så vi kör vanlig tändväska. Rikligt med tändväska. Så vi låter tändväskan få åka in i kolet lite innan vi tänder på. Så kan vi njuta av drinken så länge. Då har tändvätskan fått smälta in lite. Så nu är det dags att tända på. Att alltid på med lite extra tändvätska. För oh, jävlar vad varmt det var. Jag tror den är slut. Får vi testa den ekologiska. Kolla på den. Det händer ingenting. Det slocknar liksom. Då slänger vi på gallret för att bränna av de gamla köttresterna från förra helgens grillning. Tändvätskan, jag hade ju den ekologiska då. Jag testade den här om dagen. Och den blev ju totalt värdelös när man hällde på den. Det släckte ju, så liksom fick inte igång den. Det var tur att jag hade lite reserv också. Men nej, tändvätskan ekologiskt är inget att rekommendera. Då ska vi påbörja potatisen. Jag tänkte bjuda Sampe på en smashad potatis. Vi ska ta ut vår ilska och slå ner lite. Sen ska vi på med en liten smör som vi ska göra. Med lite ramslök som jag plockat i skogen här bakom. Och på det så har vi lite parmesan vi ska lägga på också. Nu när det är så tid för ramslök, eller det är slutet på ramslökssäsongen nu. Men när man vill bo på Öland och det finns så är det jävligt onödigt att köpa andra kryddor som vitlök och sånt. När det ger samma smak. Det är många restauranger i
Kalmar så jag vet som använder det också för att det är liksom en liten signatur från Öland. Så ska vi köra i det här i smöret som jag har låtit stå ute hela dagen för att få det rumstempererat så det blir rätt att röra runt och slänga på potatisen. Sen ska jag gå in med lite salt här som heter Ramslökssalt som är ungefär 5 kilometer härifrån på en gård som har massa örtsalt och massa annat. Ska jag slänga i några nyper sådana så tror jag det här blir perfekt att ha på potatisen. Så vi ska bara låta ugnen, vänta på ugnen lite när den är nästan färdig. Då ska vi sätta igång den rödvinsskyn som jag gjorde i morse. Den här kan bli riktigt god så vi ska bara låta den få stå här på tvåan och få upp värmen under tiden vi gör allt annat. Då ska vi köra upp parmesanen här och riva den och strö över det sen. Men vi börjar med att ta vara knogiga och bara pressa lite lätt på potatisen. Som är en vanlig delikatesspotatis som jag har kokat. Då har vi smashat potatisen. Och vi ska på med smöret och sen på med parmesanen. Och lite extra salt uppe på. Då tar vi och klickar ut lite smör. Lägger på lite klickar på potatisen här. Det är kul att laga mat men jag har då min pappa och min mamma har varit kockare en gång i tiden. Så det är mycket de som lagar mat. Och det blir, när man väl ska börja laga mat och göra det så finns det alltid någon som ska komma och peta lite där. Som kallas min pappa då som är expert på att lägga sig i när han har lagat mat. Jag tror inte ens jag har stekt köttbullar när han var hemma utan han ska komma och peta på köttbullarna liksom. Men jag tycker det är kul. Jag älskar att jag började. Förra sommaren jag gjorde väldigt mycket började. Så jag var lite besviken på Sampa att han inte gjorde någon börjar på Öland. Men jag får grilla istället och det är alltid kul att stå vid elden. Köpte en parmesan i år. Tror den ska räcka faktiskt. Det är bättre att ha för mycket än för lite. Så där, då har vi fått på ett riktigt lager med parmesan och kör lite till. Bättre att ha för mycket än för lite som jag sa. Kan vi ta saltet som vi hade förut och lägga på lite för att få lite extra smak. Då är vi klara. Så vi ska slänga in den här i ugnen och sen ska vi på och göra en liten glaze som vi ska ha på köttet. Så då har jag gjort en liten grillolja här. Så jag har bara freebasat den lite. Sen ska vi i med lite honung. Tar vi rejält med honung. Du, jag kan tyvärr inte hålla mig. Jag behöver slå ett öga här. Vad är det som sker? Det är honung här, ser jag. Här har vi honung som är närproducerat. Den ser väldigt närproducerad ut. Den är från ungefär 1 kilometer härifrån. Ja. Rakt upp här. Och vad är det här då? Här har vi ut litet smör. Ramslökssmör. Som ramslöken som jag plockat i skogen bakom. Det är ganska öländskt och det är säsong för det just nu. Så det passar bättre än vitlök. Ja, okej. Okay. Tänkte ta lite vitlök först, men du kände ju doften. Ja, nej, det är schyssta prylar. Jag råkar ju slå ett öga här. Jajamän. Det här ser ju helt sjukt ut. Jag säger det igen, jag har sagt 1000 gånger. Man vet om någon är bra när det här är på. Förklart, det är där. Då har vi kört i lite honung i grilloljan. Så kör vi lite chili för att få lite krydda. Här har vi då köttet som är en sous-vidad kaltritripp. Kaltritripen sitter nära rostbiffen och är väldigt god stickdetalj. Den här har varit en vakuumpåse och tillagats ganska under en längre period. Den är stort sett klar så vi ska bara få på den på grillen och värma upp den. Då är det dags att slänga på köttet och sparrisen. Det låter riktigt nice. Ljudet är perfekt. Jag tror det kommer lyckas ganska bra. Jag tror Simon Ancho, han var också innan, får det svårt att slå mig faktiskt. Han var ganska kaxig har jag hört att jag skulle få det tufft men nej. Det här ser bra ut faktiskt. Den ska bara få lite yta och få lite värme. Den är redan klar så vi behöver inte tänka på några temperaturer och sånt. Vi börjar få lite fin yta här också så vi vänder på den några gånger. Alltså det luktar ju så jävla trevligt här va. Och det är mycket i köttet men lite i kemetylen också. Och den gillar jag som fan alltså. Får jag kolla på den här ekologiska frigående flaskan du snackar om? Du kan få den om du vill faktiskt. Det vill jag använda. Ja, men alltså vad fan, okej. Okay. Miljövänlig och närproducerad. Och så är det någon sån här YouTube-skanningsgrej. Har någon en telefon på sig? Jag ska skanna den här skiten. Sådär, då har vi ett köttet lite yta. Så tar vi av det och penslar på vår glaze. Och sen värmer vi på det igen. Så här tänder du grillen. Tack för hjälpen. Man blir ju förvånad av folk skrivit. Nu ska vi kolla här. Han kör papper på. Ja du, det där var ju en annan variant. Ska man behöva ha papper, hushållspapper? Okej, du, det är ju telefonen jag ska ringa. Under tiden Sampe ringer det ekologiska företaget så slänger vi på sparrisen och ger den lite yta. Så vi lägger den lite på sidan här. Där kommer den ner, ja. Jag kan inte ta ditt samtal just nu, men tala in ett meddelande efter pipet. Så ring upp så fort jag kan. Tjena Marcus, Samuel här då. Jag står här med din tändvätska här då. Och försöker brösa på grillen lite här. Och det fungerar inte så bra. Nej, jag skulle tycka att den släcker ju för fan mer än vad den tänder. Liksom. Ja, den är lite som en motsatt effekt än vad en tändvätska ska vara om du förstår vad jag menar. Men jag skannade den här QR-koden precis här på YouTube. Och
Jag såg er en instruktionsvideo och då stod det att ni visade att man borde ha hushållspapper att tända på. Så det kanske är det magiska tricket. Eller så gör vi kanske har för lite tändvätska, jag vet inte. Men du får gärna slå mig en pling och berätta vad jag gör för fel. Hej. Vi ska ta på vår glis nu, pensla den ganska rejält och sen på igen. Men inte för länge som jag sa, för vi vill ju inte bränna glisen. Så länge vi på den här ett tag, lite snabbt. Och sen så ska vi på, vi tar lite till glis. Ska det bara få vända runt lite lätt och sen så ska vi skära upp den. Så där någonting, då är köttet klart. Och vi låter den vila lite här. Skär upp den och ser så vi inte har... Nej, den är varm och god. Det här ser det är nog riktigt bra faktiskt. Då låter vi sparrisen bara ligga här och få lite färg. Och sen ska vi gå in, tangera upp köttet och servera svampen. Det börjar lukta riktigt jävla gott här nu. Alltså ärligt talat, det är ju kemetylen som gör det lite, absolut. Men jag tror det här köttbiten han snackar om, det verkar göra något helt jävla otroligt. Jag tror inte ens jag har ätit det tidigare, inte vad jag vet i alla fall. Så aj hörni, jag är hungrig igen och jag är taggad som stäng av för fan. Stekytan på köttet är jag väldigt nöjd med. Jag vill inte ha för mycket stekyta för att det ska inte vara att du ska behöva bita ihåt igenom liksom. Det ska vara att du ska känna att det bara faller sär och var gott. Och glisen var på i perfekt tid också. Smakerna satt verkligen när det skulle, så det blev väldigt bra. Jag har smakat av rödvinssåsen, eller skyn, och det blev faktiskt som jag förväntade mig och väldigt bra. Potatisen börjar se ut att också bli färdig. Jag tycker jag har lyckats rätt bra då. Jag är nöjd med min insats. Jag har lyckats med all timing, så det är väl det som är det svåra i matlagning, att få i ordning allt så allt blir klart samtidigt. Potatisen ser exakt ut som jag ville. Då har vi tritrippen. Ser väldigt bra ut. Jag tänker att vi gör lite större bitar på den här. Jag vet att Sampe gillar att det är lite medium rare. Lite råare kött. Men när man gör en sous-vide så kan man inte bestämma vilken temperatur och vilken man vill ha. Men han kommer inte bli missnöjd. Då är allt klart så vi ska börja lägga upp. Så vi börjar med lite potatis. Lägger upp, man äter ju ändå med ögat. Och sen så lägger vi på köttet. Sen på med lite sparris. Grönsaker är ju inte jättegott. Men... det ser snyggt ut. Och jag tänker att vi kan lägga på en liten klick av ramslökssmöret också. Lägg en liten klick där. Så ska vi torka av tallriken och göra det snyggt. Och sen på med rödvinsskyn och sen så är det dags för Sampe att börja äta. Sen tänker jag även att det är inte så jättemycket krisp i det här. Men jag vet att Sampe gillar tryffel. Och jag tycker även chips är väldigt gott i mat. För det blir en extra krisp. Så jag tänker att vi lägger på lite tryffelchips här så man kan blanda in. Så kör vi på den hemmagjorda rödvinsskyn. Konsistensen är väldigt nöjd med. Det blir bra. Vi kör på en klick på köttet här. Jag vill inte ha för mycket sky. Jag vill ändå att man ska kunna känna smaken från honungen och glisen. En liten öl på det. Det är ändå fint väder och sommar. Passar alltid bra med öl. Dags att servera Sampe den här stora portionen. Jag tror det kommer bli riktigt bra och jag är nöjd. Så vi får hoppas att Sampe är nöjd också. Maten är klar. Oh. Så nu får du en rejäl portion av mig här. Oh my god! Jag vet inte om du gillar öl, men... Jo då, men absolut. Jag vet att du inte gillar rödvin i alla fall. Alltså helt ärligt, jag tycker rödvin kan vara lite schysst ändå liksom. Men vi kör en bärs, vi kör en bärs. Här får du en glutenfri peroni. Nej men alltså, den här måltiden ser helt sjuk ut. Jag måste bara säga det. Köttet är ju då kallt i trippen. Ja. Som jag bara vänder på, för jag värmer på den och sen på med hemgjorda glisen med honung. Och sen lite sparris på grillen det också. Potatis som jag har smashat. Lite ramslök. Och sen det är ramslökssmöret. La en klick där också. Ja, och det ska man lägga på lite här också. Ja, men jag tänkte att du kan ta lite till. Och sen la jag på lite chips också. För att få lite krisp. Det är inte så mycket krisp i maten. Så lite tryffelchips som kan vara gott att ta. Oh my god, vad gott det var. Alltså det är som du säger. Det här bara, det går sönder av sig själv. Det faller så här i... Ja, ja och du kanske gick igenom allting då. Men ja, chipsen är bara lite en rolig grej liksom. Ja, men lägg ett chips på så får du lite krisp. Det är inte så mycket... Ja, just det, okej. Okay. Lite tuggmotstånd liksom. Alltså, ja. Jag har svårt att se vad som kan vara bättre än det här. Boys, det här var sjukt. Det här var jävligt sjukt. What? Ja, det är applåd. Det är bra. Kom med där. Ta en bild här. Du gav mig en rejäl portion också. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är så gott och det är så här, man behöver knappt tugga. Det bara faller isär som du säger. Och alla smaker där. Vad sa du att den här bruna såsen var för något? Det är en rödvinssky som gjorde i morse. Jag känner nästan lite så här, vad gör du på min YouTube-kanal? Du borde typ köra mästerkock eller någonting. Alltså det är, nej alltså det är, jag hoppas YouTube kommer med någon funktion här om 20 år kanske. Där man kanske kan skicka av lite smaker genom kameran. För ni förstår inte hur gott det är. Det är helt sjukt. Jag kan säga att det bara jag skulle aldrig sötna.
Det är riktigt, nej men det är sjukt bra. Vad hade du liksom kunnat göra bättre med det här? Alltså vad känner du någonting? Som du nej bara... jag känner att jag lyckades väldigt bra. Ja. Jag kanske lite mer krisp på potatisen. Att få lite yta på den. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag menar hur man får det bättre. Men jag nu tar i med den här måltiden så tänker jag att vi tar ett snack efteråt. Yes. Det är bra. Ja. Tack så fan. Feedbacken från Sampe verkar väldigt bra. Han tyckte köttet var riktigt gott och han är nog nöjd med allting som ser ut på hans ansiktsuttryck och vad han säger. Men jag tror inte själv jag skulle kunna göra någonting bättre. Kanske i så fall att potatisen skulle få lite högre värme och få lite krisp i sig. Den blev ganska mjuk nu men jag tror jag räddade upp den med chipsen som blev lite tungt. Simon sa ju att jag skulle få det tufft men jag tror att jag har lite vassare än Simon. Så jag tror Simon klarar i alla fall, de andra deltagarna vet jag inte om men jag tror det kan förhoppningsvis gå hela vägen. Den där köttbiten, jag tror inte ni förstår. Jag tror inte ni förstår. Med alla de där kombinationerna tillsammans tog man allting, la på gaffeln. Alltså smakerna som kombinerades, som la sig ihop. Alltså det var som handen i handsken. Det här är nog det godaste jag ätit hittills i den här serien. Och jag överdriver inte, han är sjukt duktig den här killen. Jag vet inte vad han gör här på min YouTube-kanal här. Som jag sa tidigare, han borde vara med i Mästerkockarna på TV4. Men vad vet jag, det kanske är bättre. Det kanske är nya grejen. Jag har ingen aning. Vi kanske håller på att köra en liten konkurrens här nu mot TV4. Ingen aning, vi har hittat en guldklimp här. Det är ju lite fest här som håller på att pågå. Nu ska vi shotgunna här nu. Vad sa du, 3.50? 3.43. Okej, okay. Jag löser det då. Och den här drar jag bara upp så va? Ja. Nej, var det dåligt? Ja, det var ju 3.97! Ja, jag var bättre! Vad var du på? 3.6! Fan! Jag spillde lite också, förlåt. Ja, då ska helt enkelt kameramannen här shotgunna sin sidor också. Hur går tankarna? Nej, men jag känner att vi borde ändå ha höga odds alltså. Ja, precis. Vi ska ju fortsätta dra hem till folk efter det här. Mm. Så vi får se. Vi får se om det blir något helt enkelt. Ja. Jag tänker att det blir som förra gången. Ja, det blev inget mer. Nej. Då kör vi. Åh oh, jävlar, tre blankt. Okej. Okay. Ja du din konung, det var ett nöje att få vara här. Ja tack. Och jag måste säga det att du är otroligt duktig på att laga mat. Tack, tack. Och jag vågar nästan säga att hittills i den här serien, nu är det bara 3 avsnittet att jag har varit hemma hos 2 personer idag. Men du är ju bäst hittills. Tack, tack. Alla. Ja, det är kul att höra, det är kul att höra. Ja, men... jag tycker jag lyckas bra faktiskt. Ja nej, men 100%. Om det är så att du är bäst avsnittet, då ringer jag så kommer jag tillbaka. Så en liten till överraskning. Jag fick ju den här. Amen. En Dompa bong. Yes, en liten hemmabygge. Ja, verkligen. Så den tackar jag för. Så jag gör någonting till dig. Det står bakom oss där. Så det är lite bars och lite nocco. Jag hoppas det är... Nej, det är det är någonting. Gillar du här ens kanske? Jo, absolut. Ja, det funkar. Det får du som ett tack. Jättenice med nocco och bars såklart. Precis, ja. Men jag känner att det är lite... Så jag hade gärna velat ge dig 5-10 flak liksom. Ja, ja. För det var så jävla schysst där. Men... Ja. Som sagt, jag kommer tillbaka om du visar att du var den bästa avsnittet. Ja men du, vi säger väl tack och hej härifrån så lägger vi ner kameran så går vi och krökar lite. Ja, vi drar och krökar. Kom igen. Ja, gott folk. Ännu en solig dag här på Öland. Och nu så vi ska hem till ännu en grabb som heter Hugo. Och det går ju lite rykten om att han var ute och partajade lite igår kväll. Så vi får se ifall han känner sig redo att ställa sig vid grillen och laga något schysst till mig. Det går ju även lite rykten här om Caribbean style. Och jag har ingen aning vad som menas med det. Jag tycker det låter intressant, roligt, med lite nytt sådär. Så jag tänker att jag ska väl... traska mig till Hugo nummer 2 då och kolla vad han har att erbjuda. Häng med! Tjena, tjena, tjena! Där är vi! Titta här, handskar och grejer. Ja, det är bra? Inte smutsa ner ditt kök. Ja, värsta uteköket här ju för fan. Ja, men det är ett litet hemmabygge är det. Ja, fan vad schysst alltså. Det ryktas som lite Caribbean. Stämmer bra det.
utan att nämna för mycket, jag ser ju en pineapple där på bordet. Ja, det är ju Nocos Caribbean va? Så att, ja, ja, exakt. Jaha, ja. Okej, men du, ska det vara med i maträtten också? Det ska den. Ja, okej. Jäklar, det här låter ju trevligt. Men vad fan, ska bara slå till ett öga här. Sötpotatispommes. Sötpotatispommes. Jalapeno dressing. Nej. Inte? Nej. Ramslöks aioli är det. Det är lite öländska toucher där. Ja, vad gott det luktar. Okej, libabröd. Jajamän. Vad har vi här? Jalapenos. Jalapenos. Jag kommer ta det lite lugnt med dem. Ja, ja, ja. Nej, men det kan vara trevligt. Jag vill inte se eller veta för mycket, men alltså det jag ser hittills är fan vad schysst alltså. Du är också Hugo, det är Hugo nummer två här. Hugo nummer två, ja. Så nu är bara frågan vilken Hugo som är bäst på ön. Jag tar tillfället i akt och sola lite. Så får du showen är din helt enkelt. Så lycka till. Kör åk. Tjena, tjena. Mitt namn är Hugo. Är 21 år. Bor här på Öland. Född och uppvuxen. Idag ska vi bjuda på förhoppningsvis något han inte har smakat innan. Lite karibisk grill med smaker av Öland. Får vi lägga i kolen här nu i deras behållare va? Så har jag ju två såna här smutta värmestationer så att vi inte kan fördela värmen lite där. För att vi vill ju inte ta ananasen på någon lavasten direkt. Idag ska jag bjuda han på en karibisk grillning med toucher av och smaker av Öland. Det kommer att vara en jerk chicken som är liksom i en jamaikansk typisk marinad då. Serveras med en grillad ananassalsa, en ramslöks aioli och sötpotatispommes. Jag såg en ananas där vid grillen och det blir lite fruktigt där tror jag. Det är så här, det är kul med mycket färger. Jag vet, jag har mycket skämt om att det behöver inte vara något grönt och grej på tallriken. Men helt ärligt, om det är liksom grejer som faktiskt smakar någonting. För jag menar liksom vadå, blad. Det smakar inte så jävla mycket. Ananas, det är en schysst färg, det smakar. Och det här med Caribbean liksom. Jag tycker det är jävligt kul att han vågar, som det ser ut som nu, gå lite bakom lådan. Outside the box, som många brukar säga. Så ja, det här ska bli skitintressant, så får vi se hur det smakar. Jag sätter mig och tärnar lite så länge tänker jag. Det är nog schysst. Kulturer och sånt har alltid varit lite av min grej. Och det är väldigt roligt att prova och hitta nya kulturer. Och matlagning är ju en del av, eller stora delar av kulturen liksom. Alltså pratar man med folk och säger karibis liksom, då är det inte så många som vet vad det är. Så det är liksom lite kul att visa vad de går för liksom. Det här är kyckling från Öland. Majskyckling till och med. Som vi slänger på här. Inte allt för hög värme är det inte. Men vi vill ju ha en, att han ska gå en liten stund med. Slänger vi på han här med skalet och sånt i mitten då för att vi inte ska bränna upp hela skiten. Slänger vi på dem här. När det ligger och går så kan vi ju hacka upp lite sån här fin salladslök. Det kommer ju vara påminna som grejer man har ätit innan. Det är det ju. Det är inte något helt nytt men det är speciellt är det. Det är inte alla som tycker det är kul men gör man det så då slår det rätt kan jag säga. Kan vi kolla till de här burgarpuckarna. Veganska burgarpuckar. Sen för att göra allting smidigt och snabbt. För det är ju ett litet esse i matlagning att försöka tajma allting så att ingenting får sitta och vänta för länge. Så kan vi göra så att vi börjar preppa den här salsan lite. Då tar vi ju sån liten syltad lök här. Fint med rosa färger. Brukar ju säga att man äter ju minst 25% med ögat. Ja, jag hörde ju att Sampe var sen bekant innan som bor nere för gatan, den andra Hugo. Han är ju ett geni kan vi säga i det här med matlagning. Det har man ju känt sen innan så det blir en tuff match att göra. Men jag hoppas att jag kan överraska han med lite exotiska smaker istället. Att det ska bli min vinst. Tar vi fram lite här av faderns egenodlade jalapenos. Dödligt starka skulle jag nästan vilja säga. Jag kan väl ändå säga mig rätt stolt att jag äter stark mat. Men de här, de är tuffa. Det är ju lite känt sen innan att Sampe har lite svårt med det där. Ja, just nu har vi lite salladslök. Vi har jalapenos egenodlade och en syltad rödlök här. Sen ska vi in med pressad lime, hackad ananas, grillad paprika där. Och sen är det bara att röra om och köra. Så blir det kanon. Det gör ju ingenting med paprika. Man vill ju gärna ha den lite svart för att få liksom hela grillningen in den. Sen är det ju bara att skrapa av det liksom. För det är ju egentligen bara yttre skalet som blir svart. Vänder de här lite. Kan flytta dem ut mot kanten så att de kan ligga och gossa sådär. Flytta in de här lite högre. Vi vill ju inte sönderbränna ananasen heller för det är jävligt lätt att den blir bäsk som satan. Kycklingen är en majskyckling från Öland här nere. Vi har ju lyckligt lottade att vi har ett väldigt fint kycklingslatteri. Guldfågeln där i Mörbelånga. På min kyckling har jag ju nu valt att ha en jerkmarinad då. Och det är ju det huvudaktiga i de karibiska smakerna. Jag har ju valt den här marinaden mest för att fiffla fram lite, experimenterat. Kommit fram till att det här är en av de bättre jag gjort och funkar till alla sorters kött.
De säger ju 75 grader på internet gör de, men jag brukar känna att allt över 65 är okej. Ja, det här är ju den grillade paprikan då gör jag bara så att jag försöker liksom skrapa av det här svarta brända bäska. Sen är det bara att lägga dem på varandra så här och fint tärna ner dem i små bitar. Det gör ju ingenting om det är lite så chunky, för att tugga är ju gött. Ja, men det börjar se bra ut. Ta sig. Jag vet att grillen är igång i alla fall. Tar vi av de veganska burgarpuckarna, skalaren, för skalet på en ananas är ingenting man vill ha i magen. Okej, du smackar på det på grillen alltså? Mm. All right. Vad, jävlar vad luktar gott här. Lite lime ser jag. Lime, ja. Vad har vi där då? Grillad paprika, ja. Gömmer lite här. Det är syltad lök, det är salladslök och lite egenodlade jalapenos där. Okej, ja, det där gillar jag. Fan, den här tycker jag var cool. Det är ju verkligen, det är ju barbecue hela vägen. Men, aha, all right. Det ser jäkligt schysst ut här. Det verkar som att du kommer bjuda på någon sorts av rulle, om jag fattar rätt. Mm, typ, det blir ju lite så streetfood-aktigt. Ja, fan det gillar jag. Det är ju ändå söndag liksom. Så ja, att, det är ändå söndag. Man har varit ute och kört hårt i helgen. Ja, exakt. Det är en tvådagars ryktas om. Stämmer ja. Bra det. Ja, jag körde en femdagars en gång. Gick studenten? Nej. Faktiskt inte, men ja, där var det också mycket. Det enda jag ville ha då, det var ju en rulle. Så det blir väl något schysst idag, antar jag. Ja, jag ska inte kolla för mycket, men det här blir nog skitbra. Men det var fritösen. Fritösen är till sötpotatispommesen här. Ah, såklart, såklart, såklart. Nu pressar vi här den sista touchen i salsan. Och är man inte för lime och citron så mycket så kan man ta vinäger också. Sen är det viktigt att smaka av här då, så att man inte käkar någonting som inte bör serveras. Mm. Den sitter fint. Får vi inte glömma bort att ge kycklingen lite kärlek också. Ja, han är klar. Det låter allt som ska serveras där ligga och gotta in sig lite, så kan vi kasta in pommesen här. Och för att inte glömma den bästa ingrediensen här då. Lite rom. Vi ska ju inte supa ner någon för att man ska köra hem. Så tar vi bara en liten skvätt så, som ett litet jokerkort. Jag började filma tulpaner, fan, vänd upp kameran där. Så, nu luktar det jävligt gott ska du veta. Det osar i hela området nästan här nu. Kaggen skriker som vanligt, alltid hungrig. Finns alltid lite plats här och där. Jag har inte sett någonting typ, alltså vad han ska bjussa på. Jag var ju där och slog ett litet getöga, en snabbis på, men jag fattar inte riktigt ändå vad han ska smälla upp. Så det är mycket tankar i min skalle just nu. Delar jag brödet här på mitten så att det inte blir en sån stor kraftig rulle. Man tänker ändå lite street food som jag nämnde innan, och då vill man ju gärna kunna äta den to go och som en liten bite bara. Sen är det alltid kul med rom också, så att jag kan slänga på lite här en sked och låta han ligga där och gotta sig i värmen lite. Planen är att vi har lite rom här så tänder väl på han, och sen ska vi bara se övrigt så här snyggt bara att vi häller på han så där lite snabbt och fångar in aromerna lite som en sista touch. Det är lite spännande med kulturer och visa upp lite vad hela världen har att erbjuda. Nu lever vi ändå i så globaliserad värld så att det är trevligt att kunna visa upp lite andra smaker med. Förhoppningsvis tror jag inte Samuel har smakat det här innan, men målet är ju att han kommer äta betydligt mer av det efter det här i alla fall. Nu är sötpotatispommelserna klara. Kör över här i kastrullen eller bunken bara. Lägger på locket. Och sen är det ju dags för det roliga, va? Och börja göra det snyggt, va? Så att vi har ramslöksaiolen här som vi bara strör över lite snyggt. Sen vill man inte ha allt för mycket dynamik på tallriket, utan det kan ju vara lite snyggt att lägga dem över varandra och sen bara för att så visa upp den lilla salsan där. Sen var vi väl klara. Satan. Sådär då, kingen. All right. En karibisk platta. Ah, men fy fan du. Hoppas det smakar. Du, det här det ser helt otroligt ut. Okej. Okay. Jag antar att jag ska köra lite lime här. På. Rekommenderas. Rekommenderas. Men berätta då, vad är det vi har framför oss? Vi har en gurkmarinerad kyckling. Det är jamaikansk marinad. Vi har en grillad ananassalsa med lite paprika, salladslök, syltad lök och små mängder jalapenos till dig. Sen har vi friterade sötpotatispommes, vi har en ramslöksaioli och romflamberade libabröd. Hur ska jag bara vika den här?
Det gör, jag brukar äta det lite som ett knäckebröd ungefär. Ta gaffeln och röra om så att man har allting där man vill ha det liksom. Okej då, kör vi! Oh ja, oh ja. Är det här din paradrätt? Har vi blivit lite nu? Jag brukar väl rulla runt lite med olika grejer. Pizza brukar vara min, min topp. Men på senaste tiden har jag snöat in lite i det karibiska. Men det var lite okänt för mig. Fan vad kul, det är inte så vanligt kanske. Ja, inte här nere i alla fall. Nej. Det är mycket smaker här. Mm, ja, men så blir det. Och jag gillar det. Det är riktigt bra. Okej, vi känner till det. Jag tycker det är kul att du har använt libabröd också. Jag kör ju det bara när jag deffar om året. Men det är ett schysst bra bröd. Alltså ärligt talat. Nu ska jag testa den här då. Och då ska man blanda runt lite, sa du. Ja. Men hela poängen med det är ju som du säger att det är ju liksom lätt. Sitter du en varm dag och du går runt och svettas liksom och trycker en stor kebabrulle så blir man ju lite varm i kroppen bara det. Ja. Jag kan ju bara vilja gå till stranden, ha en cerveza och gå runt och tugga lite. Det är otroligt fint också. Ja. Färgerna, det är för ögat liksom. Det är supernice. Vad känner du hade man liksom kunnat göra den här bättre på något sätt? Min favorit är att göra ungefär likadant men fisk. Aha. Som en liksom fisktacos då ungefär, för det är ju också väldigt mycket där nere. Vad för fisk kör du då? Det funkar lite som allting. Jag har kört abborre, jag har kört några gånger om man har varit och fiskat och sådär. Och tar upp den kan det vara kul, men det är gädda. Man får ju ta lite det man får här. Ja. Liksom. Man kan ju inte åka ner och fånga upp någon liksom färgglad tropisk fisk i Östersjön. Nej, det är det. Det här gillar jag. Att det är olika, en helt, alltså verkligen en helt annan rätt än vad förra personen, andra Hugo bjöd på. Mm. Och första personen Simon också. Det är verkligen helt annat. Alltså det är typ när jag startade hamburgerserien. I början så bjöd ju alla på typ väldigt identiska hamburgare. Men jag var lite rädd med den här serien också. Att alla skulle bjuda på typ någon egen bea, potatis och entrecôte liksom. Pepparbiff, pommes och Anders. Exakt. Men här kör man helt utanför boxen och bara skapa något otroligt alltså. Jag måste testa de här friesen bara. Sjukt bra. Sjukt bra. Det är en stor tumme upp från mig. Mm. Ärligt. Riktigt jäkla bra. Cool. Så, jag smäller i med det så får vi surra vidare lite sen. Nej, men jag är väldigt nöjd med upplägget. Det är fint. Vi har de här färgerna och det symboliserar lite med att det smakar väldigt mycket liksom. Det är mycket färger. Det är sommar, det är sol. Vi har reggae-kultur där nere. Det är färger överallt liksom. Så att, ja, men det ser bra ut. Vinna eller förlora. Det är liksom en vinst att bara få visa upp och att han tyckte det var bra liksom, så jag är nöjd. Ja, hörni, jag har precis käkat klart här då och helt ärligt, som jag sa lite tidigare, jag hade det på känn. Han gick helt utanför lådan och det är det här jag gillar, att man gör inte som alla andra och känner att safeguard och det är inget fel på potatis och kött och någon sås och allt vad det är. Det är asgott och det är skitnice, verkligen. Men det här är för mig jäkligt vågat att köra ett libabröd med massa ananaser och allt möjligt. Jag tycker det är skitkul. Smakerna tillsammans som kombinerades var alltså skitgott. Hade jag gått in på någon restaurang och fått in det här, jag hade blivit hur nöjd som helst. Återigen, att få se, uppleva något annat och helt andra smaker. Jag gillar det som fan, så det är verkligen big up från mig. Vad fan, kör vi där. Ja du Hugo. Jäkligt schysst käk. Och som jag sa till kameran där själv, att jag gillar att du vågar gå utanför lådan lite. Ja. Så jäkligt kul, bra smaker, bra kombinerat och så vidare. Nu har jag då lyckats pumpa fram lite grejer till det här. Oh fan vad schysst. Så lite mango. Mm. Det är ändå lite kanske Caribbean vibe, tror jag menar. Stämmer. Banana Dream, jag hoppas du gillar det här. Mm. Och jag ska till en till grabb nu. Är det så att du är bäst i avsnittet, då kommer min till lite surprise sen. Utöver det så får jag tacka och bocka för jävligt schysst käk. Ja, men tack själv. Ja, vi ses. Det gör vi. Nu tänker jag att vi ska rulla mot den sista deltagaren. Han heter Melvin och jag vet inte jättemycket om den här grabben. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg vad han skrev när han ansökte om att vara med. Jag tänker att vi får väl bara knata dit och ta reda på vad han har att bjuda på. Shit. Ja, gott folk. Nu är vi framme hos Melvin här. Den sista kandidaten, sista deltagaren. Jag hoppas ni är taggade. Jag är jäkligt taggad. Jag fick höra att jag skulle ha med mig badkläder nu här. Det hör jag tyvärr inte. Men vi kliver in och kollar vad konungen har att bjuda på. Där står han ju. Tjena, tjena kingen! Är det bra? Det är bra, själv då. Jo, det är fina fisken. Ja du,
Här har du jävligt bra. Ja, men du, jag har en överraskning till dig. Jag känner att vi ska grogga lite här borta. Okej, okay, jävlar, ja. Vi är pang på direkt. Så här har jag en rabarbersaft med lite snaps från Sverige. Okej. Okay. Så vi kör upp. Hur kommer det här? Har du ett intresse för drinkar och sånt? Ja, eller? Jag känner att mamma sa att alltså, om man bjuder någon fin person, då måste man också bjuda på något gott att dricka. Åh, jäklar. Så jag är en fin person alltså? Ja, men trevligt. Vi kör en nocco på det, för jag känner... Åh, jäklar. Ja, det där vet jag ingenting om. Men vi prövar. Och det är lite mynta. Ja, sådär. Jaha, då skålar du och gör då. Skål. Den här var god. Den var jävligt god. Den var riktigt trevlig. Ja. Solen skiner, en god drink. Lite grill. Det är Öland. Ja, det är Öland. Nu jävlar, fan vad trevligt. Men alltså först måste jag bara ta lite runt här. Det ser ju otroligt nice ut här. Det är som att vara på ett alltså, ju... resorthotell utomlands. Ja, det är ju uppbyggt som ett litet eget hotell här. Så. Ja, nej, men bara det här. Den här brasan ni kör här. Den här hänggrejen. Värsta soffan här. Bubbelpoolen här. Hängmattan. Fan, jag kan tänka mig på sommaren. Alla polarna vill komma över hit, eller hur? Ja, men det roliga är att vi inte ens är här på sommaren. Vi är ju ut huset då liksom. Va? Men sen är vi på norra Öland. Okej. Okay. Ja, men så var det polarna att komma hit. Men... Kanske jag hyr det här någon gång då? Nej, det är bara att komma. Ja. Ja. Jävlar vad trevligt. Okej, okay, grillen står ju redo framme här. Gömmer sig något där under? Det gömmer sig något där under. Det är bara att ta upp. Jag slår ett getöga. Ja. Oh, fy fan! Det är en hemmagjord focaccia. Oh, mammas egna recept som jag har stått och bakat här i typ 10 timmar eller någonting sen igår. Och är det så? Den är helt nybakad, så den är ju rika på kameran när man skär upp den. Men, jävlar, det där är, det är så sjukt gott. Du får göra din grej och jag lämnar dig i fred, så ja. Rocka loss och kör hårt. Så tack så mycket. Jag kommer ut kanske någon gång under tidens gång här. Ja. Men jag gör mig. Kör hårt! Hej, jag heter Melvin. Jag är 18 år gammal. Och idag ska jag laga en fet macka till Sampe med lite smått och gott. Så jag hoppas det smakar bra. Idag kör vi en karré här från Öland. Samma som kör till lammet och grisen på norra Öland. Som är grillmarinerad. Så vi ska först grilla upp den här tillsammans med lite... majs. Bara brödet och köttet, det blir inte samma sak, så med lite majs så kan det ge lite extra känsla. Kör vi bara på de här. Alltså jag tror han ändå kan ha smakat på något liknande innan, men det är ju öländska varor och jag känner att det kan vara lite bättre än det han har testat innan. Men vi kör hela majonnäsburken på en macka. Det kan ju lätt bli torrt med lite bröd, så det är bättre om vi har mycket sås. Så lite enkel dijonsenap, ungefär en tesked, två, kör vi ner i såsen. Och sen kör vi lite senapspulver bara, inte så mycket. Och sen är det bara blanda på här, så det kommer överallt. Ja, men nu har vi kommit hem här till Melvin då. Jag har hittat en jävligt skön solbädd där och redan nu får jag en skön känsla att solen skiner rätt på mig. Jag catchar lite tan, det är inte det vi är här för. Jag såg ett bröd där och det brödet vet jag är otroligt gott. Så vet inte jag vad han kommer lägga på det brödet, alltså mer än det där köttet. Det går ju rykten om såser och så vidare. Så jag tänker väl att han får göra sin grej och jag degar här. Så ploppar jag fram när käket är klart. Det är inte så ofta man brukar grilla liksom. Det är ju farsans jobb egentligen. Men jag tänker att jag ska ta över det här huset nu efter den här rätten. Men jag tror han kommer gilla den speciellt eftersom att jag skulle ändå känna att det är lite udda. Jag tror inte han har riktigt smakat på någonting sånt här förut. Men jag tänker att nu så kör vi ramslök plockad från Öland. Vi kör i den med lite olja här. Och sen kör vi bara runt den här i. För den här ska vi ha på tallriken sen när vi dekorerar. Så tänker jag att vi ska köra majsen på härnäst. För den måste ju också bli färdig tills ungefär när köttet är färdigt. Men vi börjar med att lägga den här uppe och sen i slutet kör vi den där nere för att den ska få lite finare yta på sig. Och medan så kan vi skära upp en bit bröd. Som jag sa så den här blev ju färdig i morse så den är nog rikande färsk nu när vi skär den här. Jag tänker att ungefär här någonstans kör vi. Vi delar den här på mitten. Så nu är det egentligen bara att vi väntar på köttet. Och sen när det är färdigt så skär vi upp köttet i bitar. Lägger på mackan med lite sås, med lite rucola, lite rostad lök, lite picklad rödlök som jag har inne som jag tänker att jag ska hämta sen. Och sen lägger vi på allt på mackan så kommer det bli en riktigt fin macka med mycket kött. Så nu är det väl bara att smaka drinken och vänta på att köttet ska bli färdigt. Ja, jag valde den här rätten för att focaccia alltid liksom mamma har bakat det och nu var det liksom min tur att köra det brödet. Sen köttet är såklart det är närproducerat från Öland så det ska liksom vara nära hjärtat till mig. Men också att Sampe ska få smaka vad som kommer härifrån eftersom att han sa till mig att han aldrig har varit här förut. Så vi kör mackan, sen kör vi lite annat smått och gott på den. Så blir det helt enkelt en god macka till Sampe. Ja, hur går det här då? Men det går bra, vi tar en drinkpaus här nu. Du ser ju brödet här uppe nu. Ja. Helt nybakat. Jag skär av en liten nacke. Doppa lite vitlökssmör om... Jag bara testar det här. Helt perfekt va? Ja, det är helt sjukt.
Helt sjukt. Vad händer här under då? Ja, men här under så har vi karé. Här från Öland. Jag vet inte om du har käkat. Du har inte varit på Öland innan, så du har antagligen inte käkat någonstans här än riktigt. Nej. Är det bättre karé än från något annat ställe eller? Nej, men på norra Öland så har vi ett ställe som heter Lammet och grisen. Ja. De har kött direkt från Öland, så jag har köpt från samma leverantör som de har där. Okej. Okay. Så direkt från Öland kör vi. Så det är lite schysstare alltså? Det är lite schysstare än det vanliga, hoppas jag i alla fall. Ja. Oj, fan, nu har jag börjat smaka grejer. Vad fan händer? Jag gör med mig. Kör din grej. Ja, igår så var jag tvungen att göra lite picklad rödlök, för det är inte det snabbaste man kan göra, men det är bättre att köra hemma än att köpa, tycker jag i alla fall. Så nu är ungefär allt förberett inför mackan. Jag tänker att det sista vi ska hämta sen innan vi börjar göra mackan, det är den rostade löken för lite krisp. Så vi kollar till köttet, kollar om hur många grader det är uppe i. Vi börjar få en fin yta här nu. Bra grillmärken. Vi vill att den ska komma upp ungefär 72 grader för att... Det är då den är ungefär medium rare, och eftersom att det här är fläsk så kan vi inte äta det rått. Så det går inte att köra någon medium på den här ungefär, för vi måste få upp den i en högre temperatur för att den ska gå att äta. Ja, den här är inte riktigt uppe i 72 än, så vi får köra lite till på grillen. Nu tänker jag att vi ska lägga på brödet på grillen så det också får en härlig yta. Eftersom att det är väldigt varmt här nere så får vi köra den här uppe. Och samtidigt kan vi alltid kolla temperaturen på köttet, för jag tänker att nu någonstans så borde det bli färdigt snart. Och med att vi gör det så kan vi alltid flytta upp majsen så inte den blir för bränd. För jag känner att... Så nu bara vänta på köttet att det ska bli färdigt. Och sen, eftersom att det är ben i det här köttet, så måste vi skära bort benet och sen skiva upp köttet på mackan. Vi kör bara vanliga skivor. Det är ungefär 60 grader just nu, men jag tror att den håller på att gå upp lite. Så 65 skulle jag säga att den är på nu. Så kör ungefär 2 minuter till på köttet. Sen är det färdigt, så skär vi upp det. Och det har ju en riktigt fin yta som ni ser. Det nästan blir lite bränt, så jag känner att... Nu börjar det bli dags att ta av köttet. Skär upp lite små bitar här bara. Kör vi på den här dijonen här. Så vi rucola här. Lite picklad rödlök. Så tar vi köttet. Lite rostad lök. Får lite extra krisp. Lägger vi på brödet på mackan. Och där har ni en riktigt fin macka. Sådär. Skär vi den på mitten bara. Så har vi vitlökssmöret här. Pressla på. Kör lite salt på. Kör vi ramstöken. Bara... Droppa lite på sidan. Vi ska också köra lite på lite parmesanost på mackan. På med lite ost. Sådär någonting. Lägger på locket. Och sen där var vi klara. Tjena kungen. Tjena, tjena. Här har du din macka. Oh my god. Alltså det ser helt otroligt ut. Ja, det är en fet macka. Ja, nej, men alltså det ser helt sjukt ut. Jag har ju faktiskt fått en grej för just mackor senaste halvåret, vill jag säga. Ja. För det är typ lika stor värld i mackor som det är burgare. Hur du kan kombinera och så vidare. Men jag kan nog tänka det. Jag ändå har käkat många mackor på restauranger och sånt. Det... Ja, och det finns inte samma utbud av mackor på restaurang som burgare. Nej. Så jag tycker det kan behövas. Men okej, Kinge. Medan jag slafsar i mig här då. Så kan väl du börja presentera vad som befinner sig på den här? Ja, men vi har då brödet som jag bakade i morse, en focaccia. Sen har vi lite karé här från Öland. Lite parmesanost, rucola, picklad rödlök, rostad lök, en dijonmajonnäs. Och sen vid sidan har vi lite majs med lite ramslök. Mm. Wow. Nej, alltså shit. Det här brödet är ju typ mitt favoritbröd. Ja, det är galet alltså. Det är helt sjukt, men det tar tid. Det tar jävligt tid. Det är din rätt liksom. Eller har du något annat som du hellre hade velat göra? Jag är en jävel på pasta, men det var ju ändå hela Sverige grillar. Så då skulle jag ändå säga att det här är mer rätt. Ja, jävligt fina smaker. Alltså otroligt. Om du nu bara sitter med solbilder på mig. Så för att mitt öga här är ju lite King Kongat. Nu är jag allergisk som fan igen. Jag ska inte snåra ner maten, jag lovar. Det är ju rejäl macka jag fått också. Ja, det är en rejäl macka. Men okej, okej. Oh, fy fan, nu ska vi se. Har jag fått i mig allt här nu eller så? Är det någonting jag saknar i mitten här kanske? Jättesaftig. Jätte liksom smakrik. Den, även vad, det är bara allt gifter sig jäkligt bra med varandra. Det är ju alltså så här, på ett sätt så kan man ju, nu överdriver lite, men jämför lite med hamburgare. Ja, på ett sätt, jag fattar vad du menar. Ja, men... och det är inget fel med det. Skulle jag finna på restaurang, jag hade ju kunnat pröjsa detta en 200 i alla fall, 250 spänn typ. Ja, du, jag höjer mig till en 300. Jag tror fan, en 300 här där pejar på den här. Det är rejält med mat här. Ja, okej, nu kör vi. Nu gott vi oss här. Hur kommer det sig att du valde just det här köttet och inte typ entrecote eller sånt där? Men alltså, när jag har grillat så har jag ändå lyckats grilla det här köttet bäst. Mm. Alltså, det har blivit mest juice i det här köttet. Mm. Även om det brukar bli väldigt torrt.
Så jag känner att jag har lyckats till liksom josen i köttet. Liksom. Det var väldigt josigt. Ja, men när man grillar gris så brukar det bli torrt ganska lätt. Men ja. Jag känner att jag ändå fått till det så det blir ganska josigt. Ja, det var jävligt bra. Alltså helt ärligt, jag ska njuta av den här rackan. Ja. Så tänker jag att vi surrar sen. Men innan vi gör det, ska jag ta ett bettan här också kanske? Ta ett bett. Oh wow. Wow. Jag vet att grönsaker inte är din största sida, men... Nej, men alltså vad fan. Den här är ju gul. Och jävla god han var. Jag slafsar i med den rackan, så ses om en stund. Vi hörs om en stund. Gå på er. Ja, men feedbacken var bra. Han verkar gilla min macka. Det var mycket slafs. Jag vet att slafs det är någonting han gillar. Så mycket sås och mycket sånt. Så ja, det var bra feedback. Jag tror det känns som det har gått väldigt bra. Ja, gott folk. Då har vi käkat den här underbara mackan då. Och jag kan ju säga direkt att brödet, det var ju det som stack ut här. Det var det som var main character, känner jag. Jag gillar ändå den här Dion senapssåsen också. Den var sjukt bra. Det jag hade kanske bytt ut, om jag ska vara helt ärlig, är nog köttet. Det var lite liksom för, inte sekt, men ni förstår vad jag menar. Jag hade velat ha något mer mört kött som hade fallit isär i munnen lite lättare. Jag skulle nog valt typ en fettig entrecote och kanske haft mycket små tunna skivor av den. Men det var jag hade gjort. Det var inget fel på det, absolut inte, men jag försöker bara försöka hitta någonting som man hade kanske kunnat ändra på. Kanske lite mer ost också. Men annars, den var otroligt bra. Hade jag fått in den på restaurang hade jag blivit hur nöjd som helst. Sen kan man alltid kombinera macka på otroligt många sätt. Och det är det som är charmen i mackor, tycker jag. Så jag vill se fler mackor och det är jag svintaggad på. Men i sin stora helhet, jävligt bra. Otroligt duktig grabb. Han heter Melvin, det är jag i mellannamn också. Så bara där har vi en jävla King Kong. Håll det, Melvin. Det var en sjukt bra måltid. Jag måste bara säga tack som fan. Det var det. Ja. Nej, men ärligt, bra mackor och jag vet inte vad jag ska säga. Det var riktigt bra. Så därför har jag då en liten gåva här. Jävlar. Ja, titta där vad jag trollar fram. Så det är lite juice och Melba och lite bars ifrån Barbells. Så jag hoppas att det är okej. Ja, det är skitbra det här. Ja. Trodde jag inte. Så får jag tacka som fan för det här besöket. Ja, tack så mycket. Så kanske jag kommer tillbaka hit sommar. Det hoppas jag. Ja. Det är bara att komma till huset. Absolut, absolut kringen. Ja, ha det bra! Detsamma. Hej! Hej, hej! Då har vi nu varit hemma hos alla fyra deltagare. Och jag måste bara säga det, fy fan vad folk har varit duktiga i avsnittet. Och nu har jag gått runt här och försökt klurat lite. Vem var egentligen bäst? Vem stack ut lite? Så jag tror jag kommer på en vinnare. Så jag tänker väl att vi ska väl dra och presentera den för er nu. Så häng med! All right. The winner, chicken dinner. Där sitter du och chillar med boven. Jajamän. Hur är läget? Jo, det är bra. Ja, då får jag bara säga stort grattis. Tack så mycket. För du är bäst på ön, vid grillen. Gutt att höra. Ja, förväntar du dig? Nej, men jag tycker det gick bra igår och du lät väldigt positiv. Så jag vill inte hoppas för mycket, men... Så här, jag ska vara ärlig. Jag tror jag aldrig varit med om ett sånt avsnitt där folk har levererat. Alltså, alla fyra har varit så jävla bra. Så jag har lite grejer till dig. Jag har varit på min börjaturné i typ 3 år. Så jag samlar på mig lite stekbord och smash och allt möjligt. Så jag stannar här, så kommer jag strax. Riktigt skönt att vinna. Det var svårt motstånd, såg jag på bilder, men det känns riktigt gott att slå dem. Det är jätteskönt att slå sin klasskompis också. Alla får höra det nu sista veckorna i skolan när studenten, så ja, det här ska jag leva länge på. Det känns bra. Så här har vi lite prylar. Jag vet inte riktigt om du har ett stekbord eller... Jag har ett, men det är väl under all kritik. Ska jag säga. Ja, det är så. Lite rostigt och lite sånt. Kanske dags att uppgradera då? Absolut. Så har du 2 smashers, du har en skrapare. Du har ett sånt här lock också för så du kan typ ånga lite såna här grejer. Och här har du så här, öppna upp den här vita där så ser du vad det är. Man trycker i dem i början typ så här, stickor. Aha, lite stickor. Men du kan ha det i annat kött också. Det bästa av allt är väl att du bara vann egentligen. Ja, du är bäst. Alltid gott att vinna. Ja, och tanken med allt det här det är ju då att styra upp en lite final kanske om ett år någonting. Så då kommer du vara med där i tanken. Härligt. Har du några sista ord att lägga till folket eller? Nej, men det är kul att vara med. Kul att vinna. Ja, tack som fan hörru. Tack. Ha det bra. Hej.
Ja, mina vänner. Vilka jäkla dagar det har varit här på Öland. Helt otroligt. Jag måste bara säga det. Det är första gången jag är här. Folket verkar liksom vara hur trevliga som helst. Nu hoppade folk i plurret där precis. Och det är tjo och sim. Kul att se. Solen skiner. Sommaren är på G. Det är en väldigt fin. Ja, jag måste bara säga det. Jag har ju bara varit på Gotland. Och det är det jag typ jämför lite med. Men jag tycker det ändå på något sätt är likt det. Det är fina vägar. Det är får. Det är kossor överallt. Men när det kommer till matlagningen och den här videon så måste jag bara säga att folket har levererat otroligt bra. Alltså jag blev verkligen, alltså på riktigt nu, positivt överraskad. Alla var vinnare om du frågar mig. Men sen måste man ju alltid hitta någon som var lite bättre. Och jag tror Hugo där, jag kände att han var fan lite vassare. Och han kändes väldigt självsäker när han stod där och gjorde sin grej. Och för ögat skull såg det så otroligt vackert ut. Och det är så här, det är inte helt lätt att få till en rätt som både ser väldigt, väldigt snyggt ut liksom visuellt. Samtidigt smakar otroligt bra. Men det lyckades han med. Så här ligger till, gott folk. Ni har tjatat som fan att jag borde dra till Värmland, Karlstad och köra min hamburgerserie. Fast den har lagt av med, men nu kör vi då grillserien. I nästa avsnitt kommer vi dra till Karlstad. Och jag startar upp ett Instagram-konto som heter V2Grill. Där kan ni gå in och ansöka och skicka in: hej hej, jag heter bla bla bla, jag är så här gammal, jag bor här och jag tänkte bjuda på någonting i den här stilen. Skriv inte för mycket. Skriv jättegärna vad du heter, vad din ålder är, din adress också så jag kan söka runt och kolla så att vi liksom kommer hinna med alla vi ska till. Ett stort pluspoäng till er som skickar en video och kanske säger lite grejer. Tjena tjena, här är jag. Jag heter Samuel och jag tänkte stå här och grilla lite så man får liksom en liten bild av det. Så om du bor i Karlstad och känner att du vill vara med, tveka inte att gå in på mitt Instagram-konto som heter V2Grill och skicka in en video på DM så kommer jag läsa och förmodligen svara dig också. Så med det sagt, gott folk, så vill jag bara tacka extremt mycket alla som har kollat på den här videon. Glöm inte att tumma upp där, prenumerera jättegärna på kanalen om ni inte redan gjort det. Så hörs vi och ses i nästa klipp. Jag vet inte vad vi gör då. Vi gör väl något kul, jag har ingen aning. Och kommentera vilken stad eller vilka städer jag borde dra till i de andra episoderna. För det här är en serie vi kommer att fortsätta med. Hej på er. Hej hej. Jag är jättevänlig, jag lovar. Kolla, kommer det en massa kossor där. Tjena, tjena. Ja, vi ska bli vänner hörni. Kom hit för att hälsa på er. Jag heter Samuel och jag undrar vad du heter, kingen där längst fram. Tjena, kingen. Ja. Låt oss hälsa lite. Så roliga var de. Följ Sampe, likea videon, följ han på Twitch, allt möjligt, Twitter, Insta, allting, ja. TikTok. Vad händer annars? Annars får man med dig göra, eller vadå? Ja, annars blir det problem alltså. Ja, och det vill man inte. Nej.